Varmt välkommen till Rika Tillsammans-kanalen på Youtube som handlar om allt som är roligt med privatekonomi. Vårt mål är att du varje vecka ska få konkreta tips, råd och inspiration för att ta din privatekonomi, ditt sparande till nästa nivå på ett enkelt och på ett roligt sätt. Jag heter Jan Bolmesson och detta är min fru Karin. Hej. Idag är det dags för avsnitt 98 mm. och idag har vi en gäst, Sören Andersson. Eh, som, och vi kommer att prata om klimatet och det här klimathotet och det som gör skillnad då kanske att vi liksom bör börjar kalla en spade för en spade. Mm. Och vi har ju varit inne på detta innan i avsnitt 74 om klimatsmart sparande. Att till exempel då en indexfond har tre ton koldioxid. Och nu kommer vi prata om det från ett forskningsperspektiv mm. och inte minst titta på det här TED-klippet med Greta Thunberg. Yep. Så kanske inte ett så ekonomiskt eh, i avsnitt som handlar så mycket om ekonomi eller som är så inspirerande, utan mer Nej. lite allvarligt. Ja, fast kanske ett av de viktigaste avsnitten som vi gör. Ja, kan jag tänka mig. Mm. ja särskilt, särskilt för oss som har barn och kanske vill leva på den här mm. eh, planeten. Så jag tänker att vi släpper på intervjun med Sören Andersson från thefuture.se. Mm. och Detta är ett lite längre avsnitt, så jag hoppas eller vi hoppas att du gillar det. Varmt välkommen Sören Andersson. Du är ju hållbarhetsrådgivare och miljöstrateg och du driver ett eget företag sedan ett par år tillbaka. Så man kan läsa mycket på thefuture.se där du skriver mycket artiklar, samlar resurser, inspirerar, föreläser om hållbarhet och pratar om <laughs> vikten av att göra någonting nu. Och Jag hittade också en beskrivning där det stod så här att du är possibilist och en generalist med verkligen samma passion för en, för en hållbar värld. Så jag tänkte, är det något du vill lägga till i presentationen? Nej, egentligen inte. Det, det, är väl kanske inte, det spelar väl kanske inte så mycket roll om hur ens historia ser ut, i framtiden som är viktig va? Ja, precis. Äh, men, men hur, hur kommer, för det är egentligen det vi ska prata om mycket idag, framtid och liksom mm. utifrån det här klimat och hållbara perspektivet. Hur kommer det sig att du blev intresserad av de här frågorna? Jag har jobbat massor med år, fler än man vill säga egentligen, men i byggbranschen. I olika roller och så där. Och bland annat har jag jobbat på Ikea som Global Construction Manager i några år flög runt i världen och försökte få folk att bygga likadana blåa, stora lådor. Mm. Och där någonstans började man väl fundera lite grann på det här, att den här resursanvändningen, mängden, när man har 300 varuhus. Vad händer då när det blir ännu fler varuhus? och så vidare. Och ungefär då var väl mina barn i nedre tonåren, kan man säga. Och man börjar fundera på, lite, räcker det? Kommer det att liksom fungera och hålla på så här? Finns det några begränsningar? Och Då hade man ju börjat se dem. och Jag hade väl inte läst så jättemycket om det, men jag har hållit på mycket med energifrågor och sånt. här. Jag halkar väl in på detta lite igen Började läsa mycket om det. När det var det ungefär? Början 2000, mm. någonstans där. vet inte riktigt exakt när. Det kom så här lite pö om pö eller lite grann eftersom. Och Sen blir det väl att jag började jobba mer med det, och även i de rollerna jag hade då, eh, så blev det mer, mer intressant att se. Lifecycle-analyser, va, vad händer, hur länge använder vi saker? Mm. Man hittar alla de här fakta, man, man ser Al Gores film, när, den första som kom där, så blir man ju helt matt. Va? Mm. Så där någonstans i början på 2000-talet, var man väl inte på sin topp. om jag säger så. Man blir rätt deppig när man läste allt det här. För, för att Det där är ju någonting som Caroline också du sa när vi gjorde research inför dagens intervju. Att du blev ju liksom jätteledsen. Ja, men varje gång jag tittar på det här med klimatet och våra resurser och energi så känner jag att jag blir nedstämd och ledsen. Och jag, det går bara till en viss gräns och sen så orkar jag inte mer. Liksom. Mm. För att det blir för mycket att ta in att det är vi som har ställt till det? Mm. Och kommer vi kunna lösa det? Liksom? Nej, men det alltså, jag, och jag tror att, jag tror inte att det, liksom, Vi kan inte hoppa över den fasen. va. Det är många som, liksom, man har hållit på i många år och sagt liksom, att ska inte prata för, det får inte vara för jobbigt, va? då orkar vi inte ta det. Och så vidare. Mm. Men jag tror inte vi kommer vidare om vi inte gör det. Vi Nej. måste få en liten smäll i huvudet, om man säger så. Och få känna detta är jättejobbigt. Va? Mm. För att, men, sen, sen kan man ju inse, då att, ja, kommer vi kunna göra något åt det? Nej, mm. inte allt kanske. Mm. Men vad är alternativet då? Mm. Att köra på och se hur länge det håller? Är det kanske Vår generation kanske klarar det. Men våra barn? Mm. Vad händer sen? Förresten... Men du, Det är inte alla som tror att det är en klimatkris. Är, är det en klimatkris? Definitivt. Mm. Definitivt. Det gjordes ju en undersökning, i, jag kommer inte ihåg vad den heter, jag har den nog på min hemsida någonstans. Det gjordes en undersökning när man tittade hur svenskarna tycker om det här. Då kom man fram till att det var lite blandat naturligtvis. en del ja, är ju, ja, Precis som alla sådana här kurvor, som är de som verkligen tror på det är de som hänger med lite grann. Och sen de här skeptikerna. Då. Eh, och det man såg där var ju 3% procent av den svenska befolkningen. Tror tror inte att det är ett problem. tror knappt att det är en kris. Mm. Det är 300 000 människor. Mm. Jag tycker att det var så talande. Jag hörde igår du någon i Storbritannien intervjuade Greta Thunberg. Och de har ställt ungefär samma fråga. Hur, hur hanterar du. Hur svarar du de här skeptikerna? Och hon svarar, det gör jag inte. Nej. Frågan är om framtiden ska styras av de som är skeptiker eller utav de som tror att vi kan göra något åt det? De som vill. Jo, men Det finns absolut en poäng i det, att mm. man kanske inte ska fokusera så mycket på skeptikerna. Ja. Det är lite mm. konstigt, ibland kan man tycka det är konstigt när man ser intervjuer på tv och så där. Så då, då är det ungefär som att man visar att vi måste ha skeptiker mm. en skeptiker som och en som tror på det här. Då. Som om det vore ett styrkeförhållandet, om vi säger så. Mm. Det, alltså, det, det, är <laughs> Nej, men det är inte styrkeförhållandet, men det blir... Man, man behöver kanske göra så för att inte ja, bli jag... anklagad för att ja, men det är vinklat eller något annat. Ja, men det är, är dåligt. Det... Då blir ju vinklingen åt andra hållet. Mm. Va? Eftersom om det nu är 3%, procent, då skulle det suttit 97 stycken som tror på det och tre som inte tror på det. Mm. Då har det liksom blivit någon form av balans om man säger så. Va? Men mm. istället så får vi, får vi så att säga de få skeptikerna som fortfarande finns, så får ju de orimligt mycket plats. Va? Mm. Mm. Men det, det Vi pratar ha... det om att man tror på klimatkrisen eller att man inte tror på det. Men det är liksom ingen åsiktsfråga egentligen, Nej. utan det är vi, man har visat det ja. eh, med forskning att det är ja. klimatkris mm. det, alltså, det, som pågår. Det finns hur mycket som helst, va? man kan bara rada upp det. Och det, finns, det finns dessutom hur mycket som helst som så att säga, bemöter den skepticism som ändå finns, som mm. ju kanske i Sverige inte är så stark. Men om man tittar på USA eller andra länder där man liksom nästan är handgriplig, mm. det investeras ju otroligt mycket pengar i att ja, svärta ner de som då prata om de här frågorna egentligen. Det finns en marknad mm. som måste pågå. Vi kan inte ja, precis. hålla på med någon klimatkris då. Ja, Nej, men det finns jättemycket pengar i att, att vara skeptisk. Mm. Mm. Men, men jag, jag, tänk, jag tänker där, för att en av de... Du har ju på din hemsida, thefuture.se, resurser och en av de första klippen du har där var ju med Greta Thunberg mm. som du pratade om, som är den här... Hon är väl tonåring? 15, 16. 16, 16 år, mm. Som skolstrejkar, började skolstrejka. Och, eh, det var ju roligt för att varken nu, trots att vi tycker ändå att vi är ganska intresserade av de här frågorna har ju inte sett... Det, Nej, eh, vi har inte sett Greta Thunbergs ted, ted -talk. Talk, eh, för, en, för en nu inför mm. det här avsnittet. Mm. Och Det var ju liksom intressant, för både du, jag såg det först ju, och jag satt framför datorn och grät. Eh, och Sen kom du och såg den och du blev också liksom väldigt eh, berörd. Så Jag tänker, för, för att jag tror att de flesta nu inte sett det, så jag tänker faktiskt att vi kan klippa in det här. Det är, det, gör vi. det är elva minuter långt eh, och det är, tyvärr är det på engelska. Men det är också ganska talande mm. att eh, det är översatt till hur många språk som mm. helst förutom till svenska. Ja. Alltså, alltså det är, yeah. det är så här svårt att vara profet i sitt Nej, eget land. Det är det verkligen. Var. Jag var uppe, uppe i Stockholm och var vid Mynttorget två veckor innan valet. Mm. Och fick en chans att bara byta några ord med, med Greta. För det stod två stycken tv-team i, mm. i, i kö då och väntade och att få intervjua henne. Och Jag frågade henne lite snabbt, då, vad tycker du om det här och uppmärksamheten? Och det här? För med hennes bakgrund så förstår man ju att hon, hon pratar bara när hon tycker det behövs. Mm. Och hon är väldigt hak, otroligt tydlig. Så jag frågade henne, vad tycker du om allt det här med tv-teamen? Ja, hon tyckte det var så konstigt, för de svenska teamen som trots allt hade varit där, de hade mest ställt frågor i stil med, ja, hur tycker du jag ska bli nu att träffa Arnold Schwarzenegger? Och, eh, ja. Hur upplevde du det när du fick sitta där tillsammans med Antonio Guterres, FNs eh, generalsekreterare? De frågar nästan ingenting om det hon faktiskt sitter och där och strejkar för. Då? Nej. Nej, nästan inte alls. Va? Ja. Nej. Och det är väl symtomatiskt. Hon tyckte att det var konstigt. Ja. Mm, ja, det, ja, det tycker vi också. Men ja. vi också. Ja. Det är någon slags kändis-starstruck-nation vi lever i. Eller? Ja, ja, ja. Ja, lite jantelag, sådär. Ja. Va? Att du ska inte tro att det är något. Jag tänkte på det själv i morse när jag satt och drack kaffe. Vad gjorde jag själv när jag var 16 år? Ja. Mm. Det ska man inte ta upp i ett sånt här <laughs> tillfälle egentligen. Va? Ja, det är i alla fall så att jag fick ju inte lovord av Barack Obama. Nej. Det kan man ju lugnt säga. Mm. Så, jag förstår inte, och den kritiken, och den, det ja. finns ju nästan en hatstorm då, i vissa kretsar mot henne också. Va? Ja. Jag förstår det inte. Nej, där är det är jättekonstigt. Hon vi... har fått mycket makt och det här ted har berört oss ja. och är väldigt viktigt. Ja, men vi, har sagt, vi klipper in det nu och mm. så är det 11, 11 minuter långt som mm. man kan antingen hoppa över, men jag rekommenderar att se det eller lyssna på det, för det är mm. jättebra. Så. When I was about eight years old, I first heard about something called climate change or global warming. Apparently that was something humans had created by our way of living. I was told to turn off the lights to save energy and to recycle paper to save resources. I remember thinking that it was very strange that humans, who are an animal species among others, could be capable of changing the Earth's climate. Because if we were, and if it was really happening, we wouldn't be talking about anything else. As soon as you turn on the TV, everything would be about that. Headlines, radio, newspapers, you would never read or hear about anything else. As if there was a world war going on. But no one ever talked about it. If burning fossil fuels was so bad that it threatened our very existence, how could we just continue like before? Why were there no restrictions? Why wasn't it made illegal? To me, that did not add up. It was too unreal. So when I was 11, I became ill. I fell into depression. I stopped talking and I stopped eating. In 2 months I lost about 10 kilos of weight. Later on I was diagnosed with Asperger's syndrome, OCD and selective mutism. That basically means I only speak when I think it's necessary. Now is one of those moments. For those of us who are on the spectrum, almost everything is black or white. We aren't very good at lying and we usually don't enjoy participating in the social game that the rest of you seem so fond of. <laughs> I think in many ways that we autistic are the normal ones and the rest of the people are pretty strange. <laughs> Especially when it comes to the sustainability crisis, where everyone keeps saying that climate change is an existential threat and the most important issue of all, and yet they just carry on like before. I don't understand that, because if the emissions have to stop, then we must stop the emissions. To me that is black or white. There are no grey areas when it comes to survival. Either we go on as a civilization or we don't. We have to change. Rich countries like Sweden need to start reducing emissions by at least 15% every year. And that is so that we can stay below a 2 degree warming target. Yet, as the IPCC have recently demonstrated, aiming instead for 1.5 degrees Celsius would significantly reduce the climate impacts. But we can only imagine what that means for reducing emissions. You would think the media and every one of our leaders would be talking about nothing else, but they never even mention it. Nor does anyone ever mention the greenhouse gases already locked in the system, nor that air pollution is hiding a warming, so that when we stop burning fossil fuels, we already have an extra level of warming, perhaps as high as 0 0.5 to 1.1 degrees Celsius. Furthermore, does hardly anyone speak about the fact that we are in the midst of the sixth mass extinction, with up to 200 species going extinct every single day? That the extinction rate is today between 1,000 and 10,000 times higher than what is seen as normal? Nor does hardly anyone ever speak about the aspect of equity or climate justice, clearly stated everywhere in the Paris Agreement, which is absolutely necessary to make it work on a global scale. That means that rich countries need to get down to zero emissions within six to twelve years with today's emission speed. And that is so that people in poorer countries can have a chance to heighten their standard of living by building some of the infrastructure that we have already built such as roads schools hospitals clean drinking water electricity and so on because how can we expect countries like India or Nigeria to care about the climate crisis if we who already have everything don't care even a second about it or our actual commitments to the Paris agreement so why are we not reducing our emissions? Why are they in fact still increasing? Are we knowingly causing a mass extinction? Are we evil? No, of course not. People keep doing what they do because the vast majority doesn't have a clue about the actual consequences of our everyday life. And they don't know the rapid changes required we all think we know and we all think everybody knows but we don't because how could we if there really was a crisis and if this crisis was caused by our emissions you would at least see some signs not just flooded cities tens of thousands of dead people and whole nations leveled to piles of torn down buildings you would see some restrictions but no. And no one talks about it. There are no emergency meetings, no headlines, no breaking news. No one is acting as if we were in a crisis. Even most climate scientists or green politicians keep on flying around the world, eating meat and dairy. If I live to be 100, I will be alive in the year 2103. When you think about the future today, you don't think beyond the year 2050. By then, I will, in the best case, not even have lived half of my life. What happens next? The year 2078, I will celebrate my 75th birthday. If I have children or grandchildren, maybe they will spend that day with me. Maybe they will ask me about you, the people who were around back, back in 2018. Maybe they will ask why you didn't do anything while there still was time to act. What we do or don't do right now will affect my entire life and the lives of my children and grandchildren. What we do or don't do right now, me and my generation can't undo in the future. So when school started in August of this year, I decided that this was enough. I sat myself down on the ground outside the Swedish parliament. I school-strike for the climate. Some people say that I should be in school instead. Some people say that I should study to become a climate scientist so that I can solve the climate crisis. But the climate crisis has already been solved. We already have all the facts and solutions. All we have to do is to wake up and change. And why should I be studying for a future that soon will be no more, when no one is doing anything whatsoever to save that future? And what is the point of learning facts within the school system when the most important facts given by the finest science of that same school system clearly means nothing to our politicians and our society? Some people say that Sweden is just a small country and that it doesn't matter what we do. But I think that if a few children can get headlines all over the world just by not going to school for a few weeks, Imagine what we could all do together if you wanted to. Now we're almost at the end of my talk. And this is where people usually people usually start talking about hope. Solar panels, wind power, circular economy and so on. But I'm not going to do that. We've had thirty years of pep talking and selling positive ideas. And I'm sorry, but it doesn't work. Because if it would have, the emissions would have gone down by now. They haven't. And yes, we do need hope. Of course we do. But the one thing we need more than hope is action. Once we start to act, hope is everywhere. So instead of looking for hope, look for action. Then... And only then hope will come. Today, we use 100 million barrels of oil every single day. There are no politics to change that. There are no rules to keep that oil in the ground. So we can't save the world by playing by the rules. Because the rules have to be changed. Everything needs to change. and it has to start today. Vad tog du med eller Vad gillar du mest i hennes TED-talk? Jag, jag har ju läst väldigt mycket, mycket av den bakgrundsinformation som hon så att säga hela tiden faller tillbaka på. För har, man märker ju när hon pratar att var fakta kommer ifrån. Så att säga. Mm. Och jag, jag kan, man kan nästan känna igen vilka personer och vilka forskare hon liksom har lyssnat på och var hon har fått all sin fakta ifrån. Det är väl den, säga, den fördelen som hon kanske har i den, med den bakgrunden, och så vidare, att hon kan få tillgång till de här mm. Kanske lite lättare än vad vi andra får. Eh. Jag blir lite diffus nu, vad är det hon har fått tillgång till? Får, är det forskningsrapporter? Till, till, ja, det... får att fakta och, och, och alltså de, de starka personerna som verkligen kan tydligt förklara vad allt det här handlar om. Va. Mm. Så när jag lyssnar på det så man kan ju inte tro att... Jag har i alla fall inte träffat på många 16-åringar som är så klarsynta, som kan ta all den här informationen som finns, för det finns ju hur mycket som helst som pekar åt alla möjliga håll egentligen. Va. Och, och liksom konkretisera det och bli så tydlig i man säger. vad det Helt otroligt. Jag skulle inte klara av det själv. Man önskar man själv kunde liksom sätta så, ihop det. Sen så beskriver hon ju också att hennes personlighet är så, att det blir väldigt tydligt svart eller vitt. Mm. Och Det är också det hon, hon, alltså det som jag tar med mig är att det är ganska svart och vitt mm. i den, den här frågan. Det finns inte så många nyanser av överlevnad. Mm -mm. Liksom. Nej, men jag, jag blev berörd av det här, att den här med mass extinction. Mm. Alltså att vi, vad att det, det pågår en... var det? 100-200 arter mm. dör varje, varje dag. Mm. Uh, och, och, ja, och, och att vi är, är och står att vi är, och, och, på tur faktiskt. Ja. Man, man, man tycker ju så att nej, men det kommer nog ordna sig. Liksom. Mm. Men att vi står på tur. Ja. Mm. Ja, men, vi, vi är ju liksom toppen på pyramiden. Va? Mm. Och det är klart att det, är klart det kommer drabba oss. Jag var ute och höll ett förra offentligt för inte så länge sedan, ute på Österlen och så frågade jag folk där om de har köpt såna här insektssvampar, som man tog bort insekter som fastnar på vindrutan på bilen. Om De hade köpt sådana nyligen. Och det var ingen som hade gjort. Nej, okej. Berätta vidare. När, när man, vad signalerar det då? Folk ja, Okej, okay, att dem? det inte finns ja. så mycket Idag insekter. är det inte lika mycket. Mm. Eller också är bilarna mycket mer strömlinjeformade. Man kör på andra vägar. Men det är alltså, signaler som vi egentligen kanske inte ser. De mm. är ju så svaga. Alltså det, mm. det är så stort allting. Så man, det här lilla som händer märker vi kanske inte riktigt. De små kommer? signalerna som påvisar att det sker mm. förändringar. Ja. Men, men Det, för det där tog det där jag ju med mig. Alltså, jag sa, läste en annan artikel som du hade skrivit på din blogg, eh, där det var du refererade till den här professorn Bartlett, ja. tror Bartlet, där, där han sa så här att the, the greatest shortcoming of the human race is the inability to understand exponential growth. Ja. Alltså att för, förstå detta som vi brukar prata ränta på ränta eller exponentiell utveckling. Och han hade ju det här exemplet med filmen med bakterien. Mm där han sa så här, att, ja, men låt oss säga att vi har en skal. Mm. Ehm, och så sa vi en bakterie och den fördubblas varje minut så att skalen är full klockan 12 Mellan 11, klockan 11 och klockan 12 Så en timme senare är den full. Ehm, och då, då sa han så här, liksom en jättespännande fråga, så här, när är den halvfull? Mm. Ehm, och Då säger de flesta, säger så här, ja, men typ 11.30, alltså när halva tiden eh, yeah. har, har gått. Det är liksom det okay. spontana svaret. Men, men det, det blir det ju inte, utan den är ju halvfull en minut i tolv. Mm. Ja, alltså den, innan in, den är full då. Precis, inför mm. den sista dubbleringen. Mm. Uh, och, och sen så sa han också så här, ja, men om man då är en genomsnittlig bakterie, när inser man att man håller på att bli av med sitt utrymme mm. att, liksom, att leva i den här skalen? Mm. Och då tänker man också så här, ja, ja men det inser man väl eh, efter eller, kanske halva tiden. Men det är det ju inte heller, utan om den är full, halvfull en minut innan tolv, då är den i 25 procent två minuter mm. innan. Och Tre minuter innan, ja, då är det 90 procent av utrymmet kvar. Och, och Det där blev för mig så talande. Mm. Mm. Det blev väldigt tydligt. när Man, in, man inser inte det För det är inte mm. finns mer plats. Ja. Ja, jag tycker det är intressant, för han har hela, hans, han, hela det här föredrag som han håller, eller höll, mm. han, han är dör. Eh, det finns ju inspel som man kan se jag tror det är sex delar, eller någonting. och det är, ju, det är ju inför någon universitetsklass. Mm. Och han beskriver då, där detta då är ett utav inslagen, och där har han ju då också så han beskriver den staden som de befinner sig i. Mm. Hur den skulle växa då, enligt det som han säger att vi ska inte ha så mycket tillväxt, bara en 3 per år eller sådär. Mm. Och så visar han då liksom bilder som vad det skulle innebära. Mm. Vilket innebär att liksom X antal år längre fram, så skulle den här lilla staden vara större än Los Angeles. Mm. Mm. Och inte ens då sitter ju alla de här studenterna egentligen liksom. Nej. Hallå. Ja. Nej, men, och... Nej. Och, och Det är väl det som jag känner, så att vi är på väg genom den här tunneln och vi, ser ett möte, och vi ser ljuset på andra sidan. Problemet är att det känns som att det är ett tag ja. och inte, och inte, liksom, inte. Är änden på tunneln. Mm. Men om, kan inte du bara att, om du skulle sammanfatta problematiken. Vad, vad skulle du säga vad, vad är liksom, Hur ser du på utmaningarna? Ja, jag, så, så, som jag ser det idag så, så håller vi på alldeles för mycket med vad ska jag säga, lullul runt omkring. Mm. Det är ingen som riktigt vågar ta upp den tunga frågan. Vi vågar inte ställa det i relation till vad som är viktigast för oss. Vi, vad är det som är viktigast? Ja, vi först och främst att vi kan överleva. Mm. Men det är ingen som liksom får det till den kritiska punkten. Va? Utan De allra flesta förutsätter att vi ska kunna fortsätta så som vi gör. Mm. Kanske bara lite mindre skadligt. på något sätt va? Men man inser inte att det, för, det, för, det förändrar allt. Och i och med att vi inte liksom ser det, och, och, eller Bartlets tankar då, så sitter vi och försöker göra lite små saker här och där. Va? Och en sån där typisk grej, ni vet den här, man brukar ju se en bild över hållbarhet där man har liksom de här tre olika aspekterna, med mm. miljön, samhället och ekonomin. Mm. Och De ritar man som lika stora ringar och när de överlappar då är det hållbart. Mm. Men det säger ju ingenting om vilken ordningsföljd det gäller. Mm. Jag menar, om inte planeten klarar, sig, planeten klarar sig, men om inte vår livs, våra livsvillkor på planeten kan fortsätta, så är det andra helt lönlöst. Mm. Det, är det är som att putsa och... silver när man är på väg ner med Titanic. Lite grann kommer så. Jag ihåg att det var ett citat <laughs> från en känd film. Ja. Jo, men Det kommer till mig så ofta. Putsar jag silver nu eller vad är det jag sysslar med? Ja. Ja. Mm. Ja, men det, den är ju väldigt bra. Va? Mm. Att det här att vi då liksom tror att, att ja, men vi kan fokusera på det här och det här. Men när varje beslut vi tar egentligen. måste säga liksom, hur hjälper det oss att se till att våra livsvillkor kan fortsätta på planeten. Mm. Ja, och helst också för alla andras, eh, alltså organismers, livsvillkor. Absolut. absolut. Det, men visst är vi ihop. oss själva närmast, så är det ju. Ja. Ja. Men, men detta, detta är ju superspännande, för det var så här jag hittade dig. Mm. Eh, för Jag minns inte, men jag hamnade på din, din artikel som var den här jag tror att titeln var så här, Klimatkompensation är vår tids mm. Mm. Eh, och Jag som liksom är intresserad av de här klimatsmarta och hållbara frågorna, blev så här, Gud, äntligen någon som också säger att kejsaren är naken. Mm. Så, för att jag, jag gissar till exempel att klimatkompensation hoppas jag är en av de där grejerna som du säger är lullul Ja, det, det är ju kanske en av de jag ska inte säga det, de värsta, för man kan väl inte ranka det så, men det är ju verkligen lull, lull. Man Kan du inte beskriva vad är det för någonting? Klimatkompensation och varför är det lullul? Lull? Det, det finns ju många, vad ska jag säga, många varianter på hur man beskriver detta. Men grundtanken är väl att man på något vis ska kunna släppa ut och så ska man på ett annat ställe göra det ogjort. Mm. Ungefär. Va? Mm. Det är bara det att det funkar ju inte så. Man kan säga, jag såg nu i dagarna att det var något stort resebolag som går ut och säger att man kompenserar allting. Mm. Men utsläppen fortsätter ju. Mm. Det händer ju ingenting. Man, och så betalar man då pengar till att man någon annanstans, kanske istället för att bygga ett kolkraftverk, kan bygga ett vindkraftverk eller något sådant istället. Ja, men grundfelet händer ju ändå. Vi måste minska utsläppen. Ja, men så mår utsläppen. man lite bättre. Ja, man, man kanske man mår bättre, men planeten mm. mår ju inte dubb bättre bättre. Mm. För Problemet är att vi måste minska, och vi måste minska väldigt fort. Mm. Och Då hjälper det liksom inte att hålla kvar och fortsätta så som vi gör. Mm. Du kan, man kan likna det vid annan droghandel, om man säger så, mm. eller missbruk. Låt oss säga att du köper knark till mig, mm. men så får du lite dåligt samvete, så du ber Caroline, jag, jag betalar dig, knark. du betalar Caroline för att hon inte ska köpa mer knark till mig. Mm. Blir jag hög då eller inte? Ja, Det är väldigt talande. Och ja. Ännu värre om du har köpt ut till dina barn, men så får du dålig samvete och så börjar Karolina att Nej, här får du pengar, köp inte mer till dem. Blir de fulla då? Men det fortsätter ju. Va? Det hjälper ju inte. transaktionen är ju inte planeten mm. intresserad av. Mm. Det är bara samvetet som är intresserad av det. Mm. Men problemet med det är ju att det intalar ju folk att ja, men om jag reser med just dem, alla de stora flygbolagen står ju dessutom i begrepp att gå på det här korsiga. Det stora systemet som liksom ska kompensera all flygning. All, all den här kompensationen det får ju det att låta låta som att ja, men det är okej. Okay. Mm. Bara fortsätt att flyg. Här, du kompenserar. Det är lite kosmetik ändå. Det är ett försäljningsargument. Det är mycket jag menar När ett helt reseföretag som väl säljer mycket flyg, och så. Mm. Ett helt sånt här, så att allt de gör är kompenserat. Mm. Så bara fortsätt ni. Mm. Det löser ju ingenting. Va? Mm. Det äh, ju bara sa, samtidigt som du säger, det är ju, man hamnar på plus minus noll om det nu är så att man kompenserar får... så mycket som man säger. Men man, vi behöver ju minska det. ju jo men de kompenserar ju inte ens. Va? Nej, Utan de, det är, det är... Jag vet inte, jag förstår inte det, att de inte kompenserar. Nej, så de för, säger för att de, de tar, gör det. De tar inte, om du släpper ut här. Mm. Så det de gör där tar ju inte bort det. Nej, Det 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 inte. gör har ju fortfarande hänt. Nej, men det är ändå som att man tänker så här, men då är det plus minus noll. Är du med på hur jag tänker? Ekonomiskt tänker man ekonomiskt, så. Ja. Men planeten är ju ingen ekonom. Planeten Nej. reagerar på de ja. utsläppen som sker. Men, men jag tänker så här, du, du, jag, kan, jag kan verkligen ha empati också, för jag har sett genom dina artiklar hur du liksom hela tiden återkommer till det här. och Du hade liksom en artikel där du gick igenom det väldigt så här, forskningsmässigt. Och sen var det, är med det så... Här... Vår tids avlatsbrev. Ja, men precis. Nej, men hur det är ett slutet system. Och ja. sen så kändes det som så att du i desperation i en annan artikel sa, okej, titta här, nu har vi en balja med vatten. Yes. Kan, kan du inte ta det här exemplet med baljan med vatten? För det var, jag fattade nog först liksom, mm. då. Jo, om man då liknar det vid badbarjan, så kan man säga att badbarjan är ju då det snabba kretsloppet, kan man säga. Mm. Det snurrar ju alltihop omkring hela tiden. Det, det är ju liksom det vi känner till egentligen. Och då kan man säga att om man då en kran som hela tiden pytsar på vatten i den här baljan som vi gör de med olja, kol och gas, fossila branscher så sakta man säkert även om du har ett litet hål i botten på den, mm. som vi då eftersom det tar så lång tid, ett väldigt litet hål. Så ju mer du pytsar på, sakta man säkert stiger ju mängden vatten. Ja, vattennivån i baljan stiger. stiger ju. Mm. Och sen kan man säga att någonstans rinner den ju över och det, det kanske är väl då det är end of the line på något vis. Men, men det, det är ju så det fungerar. och de, Om man då tittar på det här med kompensering, och sånt, det man försöker göra med det det är ju att fördela om vattnet på olika ställen i den här baljan. Mm. Det hjälper liksom inte. Det finns ju fortfarande i vet Den där baljan satte i en utombordsmotor. Ja, det hjälper ju inte om du snurrar vattnet ännu fortare, så länge du pytsar på fossil koldioxid kommer ju nivån i baljan ändå stiger, va? Mm. Och att stiga. Att då liksom försöka lösa det genom någon slags ekonomisk transaktion, att det på något vis skulle... Att flytta vattnet från den ena delen i baljan till den andra. Så funkar det inte riktigt. Va? Mm. Det enda vi möjligen kan påverka lite grann, eftersom kol finns det liksom alltid från fast form till gasform, till... Mm. På så många olika sätt. det är ju möjligen kan vi liksom tänja lite på baljan. Mm. Att den rymmer lite mer eller lite mindre beroende på vilken form den har, om vi säger så. Mm. Mm. Men om vi liksom inte stoppar tillflödet kommer den ändå rinna över. Va? Mm. För Du har ju sån också, för du länkade till något som du kallade för koldioxidklockan. Ja. Har, har jag för mig. Så det var en sån här nedräkning. Jag vet inte ja. om du såg det? Nej, men, jag såg inte den. Men det är en sån här nedräkning tills när baljan är full. Ja. Kan man säga så? Ja, ja, full blir den ju kanske aldrig riktigt billig. Men, men på ett sätt kan man ju säga så. Ja. att Full till den nivån. Att, att temperaturen stiger för mycket om vi säger så. Ja. Och, den stig, och då har den stigit 4-6 grader eller hur mycket är det? Vi är på att väg mot 2. Vi, alltså, vi är på väg långt bortom 2 kan vi säga. Långt bortom ja. bort ja. mm. 2. De senaste åren som jag läste, bara i veckan som gick nu, det är att vi, vi har väl kanske, om vi fortsätter med den, den äh, utsläppen som vi gör nu i den nivån vi håller på med nu, så kommer kv, den budgeten som vi har kvar för att klara 1,5 grad vid 2100, den kommer vara förbrukad inom 69 till år. Då, är det, då har vi intecknat 1,5 grader redan. Som år. Men om vi fortsätter, så, som vi gör så, nu. så inom 10 år ja. så, så är det liksom kört? 1,5 grader kört. Och då är det bortom vår kontroll? Då. Alltså, det vet vi ju inte riktigt. Nej. För så fort det börjar liksom stega iväg där det är 1,5-2 grader så börjar forskningen bli lite skakig. Vi vet ju inte. Många forskare är förvånade över vad som redan håller på att hända. Det, för det har gått så snabbt. Grönland, jag Grönland de sista två åren har ju medeltemperaturen varit nästan 20 grader högre än normalt. Det smälter för fullt nu på Grönland, mm. vilket det är liksom aldrig har gjort förut. Så man är förvånad över, fort, över hur fort det Det är de här... väl en sån spiral som snurrar snabbare och snabbare Och det är för att det sker förändringar. Ja, många det är, ställen efter, som sen förstärker för varandra ja. kan jag tänker mig. Eftersom alla kretsloppen liksom hänger ihop så alltså mm. det, det är ju helt orimligt att kunna veta liksom att om jag trycker på den här knappen här, mm. hur många andra kretslopp störs, och förändras och justeras? Mm. Så säga, va? ja för, för När jag kollade på den där klockan, alltså om jag minns rätt, alltså det var ju typ ju 1300 ton i sekunden. Mm. 1300 ton som mm. kommer i sekunden. Mm. Det är någonstans, Nu kommer jag inte ihåg exakt, men jag tror det ligger på runt 38, 38 miljarder ton om året nu. Mm. Det, någonstans är det, ligger nu. Ja. Och det är alltså ofantliga mängder. Va? Och man, har ju bara, man har ju bara tittat för att, en, en grej som man lurar sig ganska lätt på, det är det här att när du ser politikerna prata om det här, eller andra i andra sammanhang, man pratar om det. Här, mm. så säger man att om, om vi minskar liksom i en takt med kanske 7 per år, början nu till exempel, så, så skulle vi kunna klara det här. Men det är ju inte riktigt sant. va. För Det förutsätter att vi någon gång efter mitten på det här århundradet börjar suga upp en massa koldioxid med teknik som vi ännu inte riktigt vet vad det ska vara. Mm. Och så nej, inte, det kan man ju inte förutsätta att det ska komma. Nej, nej, men det gör man. va. För Man vågar, mm. inte, man vågar egentligen inte säga den tuffa sanningen. va. Mm. Och, och skulle vi då spara med 7 procent, ja, då skulle vi alltså bygga en massa konstiga tekniska vidunder som på något vis kan plocka bort koldioxid mm. i en otrolig mängd. Men jag tänker att vi ska bara så runda av det här med klimatkompensation. För du, du har också citerat, jag tror att det var en klimatforskare som heter Kevin Anderson, där han sa så här, Offsetting, alltså klimatkompensation is worse than doing nothing. It's without scientific uh, legitimacy It's dangerously misleading and almost certainly contributes to a net increase in the absolute rate of global emissions growth. Det är ju ord och inga visor. Att att, det är värre att hålla på med klimatkompensation än att, än att, att, inte, att inte göra någonting för att det finns liksom ingen forskningsgrund. Man blir lurad kring att nu grund. så gör vi något så att nu är det lugnt. och kan man ändå fortsätta som vanligt. Ja. Ja. Man, man kan ju ta det så enkelt. Och, och, låt säga att du har ett företag, och ett stort företag, och då organiserar din verksamhet efter så som vi gör idag, vilket innebär att man kan flyga omkring och ha möten och allt sånt. här. Kommer det att ändra sig om man hittar på ett sätt att man kan köpa kompensation för flygresorna till exempel? Nej, då fortsätter man ju så. Va? Om det istället vore så att, att vi kan inte det längre, mm. vi Nej. måste halvera eller göra, ta ännu mindre. Men då hade man behövt ändra sig? Hade eller? inte organisationen ändrat sig då? Mm. Hade man inte valt att organisera sitt företag på ett annat sätt, hade man inte mm. valt att bedriva sin verksamhet kanske på ett annat sätt. Och det tycker, jag är oftast, det tycker jag man ser ganska mycket idag, att man tror att den här förändringen till en hållbar värld går att göra som allt annat vi har anpassat oss till. Det vill säga att vi sampapprar av lite, vi effektiviserar lite och försöker lösa det så. När man istället borde sätta sig i den andra änden. Mm. Man borde ju först försöka förstå vad innebär det att vara Hållbar. När man väl har insett det, och det, det finns ganska, ganska tydliga och ganska konkreta grejer man kan göra för att liksom definiera hur ens företag, eller organisation, Eller familj mm. eller vad som helst, hur den i sådana fall måste se ut. Det behöver inte vara exakt. Va? Det räcker mm. att du definierar, jag brukar säga om det är en boxningsring, om du kan definiera liksom var repen sitter, så spelar det ingen roll var i ringen du står. Bara mm. du vet att där måste jag befinna mig. Mm. Och när du väl har hittat det, vilket som sagt var, går att göra ganska konkret, då ska man ju vända på sig och titta bakåt och liksom, hur fanken kom vi hit? Mm. För annars planerar du hela tiden ifrån där du är. Mm. Och jag menar gamla såna här råd om man ska gräva där man står och sånt där, det funkar ju inte. Nej. För du kommer att ta fel beslut. va? När jag har varit ute och hållit föredrag så brukar det alltid vara någon som dyker på mig och säger, du måste hata flygning va? Mm. Det finns ju till och med ett ord som heter flygskam nu för tiden. Ja, du hade skrivit det här. Jag har inte hört men... och vilket, vilket, och jag tror att Skam är ett väldigt kraftfullt mm. sätt att få folk att ändra sig, så det ja. är väl inte så dumt ja. egentligen. Men när man sitter och tittar på det här, och man, och man gör, jag vet inte om ni såg Björn Ferry och hans fru när de försökte klimatanpassa deras hemort? Nej, tyvärr mm. inte. Det gick någon serie i, förra våren eller något sånt. Där. Och Då gör man ju en sån här klimatbudget och så tittar man på den. Och så, och så försöker man då titta hur ska jag kunna ta mig dit jag ska. Det vill säga att man definierar först vad det innebär att vara mm. där man är. Och sen får man titta vilka grepp kan jag ta. En del grepp kan jag ju ta idag. Mm. En del kanske jag inte kan just idag för att samhället är liksom inte riktigt moget för att kunna göra vissa grejer. Va? Det kanske inte går att existera om man gör på ett visst sätt. Men, men det kan ju vara en sån här enkel grej som att Ja, om man bor långt utanför en stad, utan, med dåliga kom kommunikationer, då ser naturligtvis livet väldigt annorlunda ut än om man bor så här mitt i stan, där man kan promenera bort en busshållplats och ta sig var man vill. i stort sett. Men, men att definiera de här, vilka steg man ska ta, det är det viktigaste man ska göra. Titta, Vad kan jag göra i stort? För jag menar, låt oss säga att man värderar det man vill göra på ett sådant sätt så att jag kan inte både bo långt utanför en stor stad och samtidigt göra det där och det där, för det tillåter inte min budget. Och mm. kan man tänka ett beslut om att flytta eller välja om något annat i livet. Det är ju ingenting som sker över natten. Mm. Hur, hur kan man tänka kring en sån där klimatbudget? Det var ju jättespännande. tyckte jag. Alltså, ska man tänka att okay, jag har 15 ton koldioxid jag kan få förbruka? Eller hur ska ja, du man... har 38,2 ton kvar. Det har vi allihop om alla människor på jorden är lika mycket värda. Okay. 38, men alltså, om vi ska vara så kompromisslösa vi kan, då. hur mycket ja, på, har vi då? Ja, men på 38 så går 38, det ihop. Om man räknar på de siffror som finns nu, det finns lite variation på dem, men man räknar på dem nu och, och vi förutsätter att alla människor är lika mycket värda. Alla människor är lika ja. mycket värda, alla ska ju alltså få en lika stor chans på att använda jordens tillgångar. Ja. Och Då har forskarna kommit fram till att det finns en viss budget som, som vi har kvar fram till 2050. Den, jag har mm. ett inlägg om den också. Om man då tar den och fördelar den lika på alla, då. det är mm. rättvisa. Mm. Det finns kanske andra sätt man kan fördela också, men det är oftast väldigt mycket mer komplicerat. Så man kan ju tänka att vi har alla lika mm. rättighet till att leva på den här planeten. Och Då har vi lika rättighet att förbruka den här kvoten. Tar man den och dividerar den med 9 miljarder människor, vilket vi kanske kommer att vara någonstans mm. på 2030-talet, så finns det 38,2 ton kvar per person. Mm. Per år eller? Totalt. Totalt. Forever. Forever. Va? 20... Alltså, jag trodde ja. det var per år. Nej, men detta är 20, 20, tror... 2050 ska vi uh, vara nere på noll. Va? Ja. <laughs> detta är kompromisslöst. Tar du då 38 Okej, jag då vill lite man gärna dåligt, veta, så så, hur, mycket, hur mycket förbrukar jag egentligen då? Alltså, jag ja, Thailand, Thailand, liksom. Thailand tur och retur, en resa. Fem ton. Mm. Men okay, jag kan ju ta varje. Alltså, så här, nu, nu, ja. nu är ju detta ett avsnitt där vi liksom inte pratar så mycket ekonomi, men om jag gör ett hopp till ekonomi. Mm. Ja, ja, så ja. Vi gjorde jag tror det var avsnitt 74, då vi tittade på klimatsmart mm. för mm. att pengar det genererar också enormt mycket utsläpp och då tror jag att jag, jag fick fram siffror att 100 000 kronor i en indexfond, så det som vi brukar rekommendera, det är tre ton koldioxid per mm. år. Det betyder att en miljon kronor investerat är 30 ton och per, det, år. per år. per år ja, och mm. då, då är det ändå liksom en global... Tar du så här tysk, tyska aktier, då är det 6 ton per 100 000 kronor. Så att jag ser de där 38, vet de, alltså de försvinner de inom ja. december. Mm. Det är den här konkreta, tuffa verkligheten 38 som Greta kvar. pratar om till exempel. Va? Resten av vårt liv, ja. Mm. Mm. Och resten av alla som finns på planeten nu, deras liv. Ja. Så våra barn, som kanske ska leva dubbelt så länge som vi, de har ju nästan ingenting Nej. kvar. Nej, och det säger ju en hel del liksom, om vad vi ger till dem. Ja. Men, vad vi pass on. Liksom. Jag ja, ja, ja. <laughs> vill bara sitta här, ja, men det är, är helt chockerande. Och så jävla hemskt att jag ger mitt barn otroligt. Alltså, ja. en otroligt dålig start. Ja, den är, den är... Man, man, man kan ju se på det på två olika sätt. För jag, man, jag vill ju gärna se att det finns Faktiskt något, vi kan göra något också. Va? Mm. Det är inte så att vi kommer att kunna lösa detta. Det kommer att hända mycket av det här ändå. Men allt vi gör kommer att göra det som händer mindre. Mm. Man kan antingen sitta och vänta på att få en smäll i huvudet, eller också kan man förbereda sig för den. Va? Och det är klart att ha, Om vi är tillräckligt kraftfulla i vår förändring så kanske vi kan utsträcka den här budgeten Kanske. över längre tid. Va? Men det innebär att då måste börja minska väldigt snabbt. Tittar man på Kevin Andersson som idag gör sådana här budgetar för kommuner till exempel, De gjorde en för jag kommer inte ihåg om det var Stockholm, eller det var någon kommun uppe runt Stockholm, tror jag som räknar på de här budgeterna. Tittar man krast på det så i princip alla måste från och med i år minska sina utsläpp med 15 varje år. Och då har, man ändå, då har man ändå fuskat lite grann, för att egentligen är ju basåret kanske 2010, va? så det är kanske ytterligare någon procent på det. Som man ska minska? Ja. Och 15 Men det är också svårt, är lätt tycker förstårigt. jag. Jag tycker det är svårt att nu sa du Thailand, tur och tur är 5 eh, ton klimat, eh, koldioxid. Men om vi ska minska 15 ton. 15 procent. Det är svårt att liksom om, göra om det till mitt, alltså grejer som är konkreta i mitt liv. Jag ja. fattar inte hur, hur jag ska göra. Men kan Men liksom, du, inte ge någon, så här, du har säkert yeah. sådana här tumregler. Vad sa du? Ja, Thailand tur och är Thailand tur för då, då ska man ju räkna liksom utsläppen som sker från koldioxiden som ja. används till bränslet. Ja. Men sen när du flyger på hög höjd så är det höjdspåverkan. eftersom det, det påverkar mycket starkare. Ja. Vilket gör att man i princip får fördubbla effekten. Så kunde vi flyga på väldigt mycket lägre höjd så hade ju effekten inte blivit riktigt lika stor, men fortfarande väldigt stor. Tar man de här 38 tonnen mm. ungefär och slår ut dem jämnt på de 31 åren vi har kvar till 2050 så är det någonstans runt 1100 kilo per år. Mm. En Volvo som man kör 1000 mil om året är ju kanske 1500 kilo. Så det funkar inte. Mm. Nej, vi hade 1100. Ja. Och den ger 11... Den ja, kanske landar någonstans runt 1500. Ett och, ett och ett halvt ton. Ja. Så att det är den förändringsstorleken vi måste göra. Va? Vi kan inte sitta då och säga liksom att ja, men du vet, förra veckan tog jag inte en enda plastpåse när jag var och handlade på ICA. Det är bara nys. På något gör, vis måste vi räkna med det. Alltså alla ja, förändringar. Alla, alla, alla förändringar. Det ska med, inte kännas som att det spelar ingen roll i alla fall. Ja, fast, jag fast, fattar fast, att alltså, det är jag tror en att på Skit i att åka till Thailand, så kan du använda plastpåsar flera gånger om dagen i hela ditt liv. Alltså, ja, för yeah, nytta, ny, yeah. Nyttan du har gjort är så mycket större. Och det är yeah. säkert likadant när du Absolut. har pengar, va? yeah. man, var man satsar sina pengar eller vad man sparar sin pension eller vad man nu gör. Men så Man ska ju titta på det, var kan jag göra liksom stor nytta fort? Va? Sen är det 15 per år, det är väl inget fel om det skulle råka vara 40 första året? Mm. Då kan man ju kanske ta det lite lugnare de andra åren. Men om du, om du tar den här, när man tittar på den här, så normalsvensken idag ligger ju på 11,6 ton mm. om året. Och då om ni förstår att 38 ton, om vi fortsätter, normalsvensken fortsätter som idag, så är det ju inte många år in på 2020-talet förrän budgeten är slut. Mm. Och För resten av ens liv. Ja. Mm. Och Det innebär ju så att, säga att resten av ens liv, vems budget lever man på då? Barnens? Deras barns? De fattiga i världen som kanske inte alls har de utsläppsnivåerna? Mm. För det så också. Du hade någon sån här graf som ser ut som ett svampmoln. Ja. Att det är typ så här tio... ja, men det var ja, som men, en ja en men en Den är, den det är, det, den är nog jord så av två anledningar kan jag tänka mig. Ja men Det ser ut som ett svampmål och då, och då har man liksom decil, alltså världens 10 fattigaste är längst ner och så hur mycket de släpper ut så är det liksom en sån här mm. graf som drar åt sidan sidan. Mm. Då är så här världens 10 rikaste, typ alla i Sverige och västvärlden, står ju för så, här, så sjukt mycket. Mm. De två miljarderna rikaste i världen står för 75 av alla koldioxidutsläpp. Mm. 75 procent. Men en miljard, rikaste, vilket ju vi i Sverige tillhör, tillhör står för 50 procent av alla utsläpp. Mm. Och så sitter vi och pekar finger åt folk i Kina eller någon annanstans som är på väg upp. va? Mm. Det är ju väldigt för att Du hade ju också ett resonemang i en artikel, så att egentligen så det som skulle varit mest rättvist det var ju att, att vi skulle behöva dra ner våra utsläpp till noll mm. för ja. att de andra länderna, som till exempel i Afrika, eller i utveckling, att de ens kan börja bygga liksom, sånt som vi tar för givet, som sjukhus, vägar, ja, infrastruktur. infrastruktur är för, utrota fattigdom. Mm. För ja, precis, för, för du sa liksom också så här att, att cementindustrin, alltså just det här att bygga infrastruktur, är ju världens, typ hade varit ett land, så hade det varit världens tredje största utsläpp. Mm. Så att, det, så det, att, visst, det hade jag ingen alltså, aning om ens. Det, ja. liksom. det, alltså, det är ju verkligen orättvist. Fruktansvärt orättvist. Va? Och det, det är liksom, och det, och tittar man då på om ni tar de globala målen som vi har, det har mm. uppstått en diskussion nu om det här med... Det finns ju två mål, många mål som krockar lite grann. Mm. Men ett av de målen är ju att vi ska utrota fattigdomen. Mm. Ja. Men samtidigt ska jo. vi liksom bedriva en, en Precis, lönsam ja. och vettig verksamhet. Fast mm. alltså det står inte i målen, den, va? Jo, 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 det finns jo. alltså... Står det i målen? Det går, ja, ekonomisk här, hållbarhet. hållbarhet och. FNs ja, ja. hållbarhetsmål. Det, det går se hur de, de krockar ju på många ja, olika punkter, och så mm. Mm. är det ju. Va? Mm. Men, men den alla, en av de allra tyngsta då, liksom för att lösa många av de här problemen är ju att folk mm. liksom får jobb, att, att man liksom får en, en livskvalitet som är någorlunda bra, mm. att, folk, att folk inte behöver skaffa massor med barn för att de ska överleva, mm. utan att man liksom hela tiden anpassar det. Men om det fortfarande är så att vår miljard ska ändå använda de här 50 procenten av alla utsläpp. Mm. Hur ska de kunna göra det? Var ska mm. de ta det ifrån? Det finns inte mer. Mm. Vi är redan chocka, ja. säga, det. Absolut. Ja. Men Absolut. Får jag bara ta en sak här nu? För jag fattar en filosof, Roy Scroyd tror jag han heter, eller vad heter han? Ja, vi kan säga vad han, hans riktiga mm. namn, Roy mm. Scranton, han har ju sagt så här att det är redan för sent. Mm. Så i människans tidsålder nu så håller vi på att liksom ta död på jorden och att det enda man kan göra det är att försöka dö med värdighet. Mm. Jag fattar att han säger det nu när du säger att vi har 38 ton kvar mm. i vår livstid och, li och våra barn också. Och vi kör upp en och en halv och ton, sju ton ner till, till Thailand och sen har du en miljon investerat i en indexfond. Ja, då är det 30 ton på tolv ja, månader. För mm. Först tänkte jag så här, men hur han har det gett upp uh, och det kan vi inte göra. Vi måste försöka nu ja. och det är klart vi ska. Men jag förstår bättre honom nu när han ja, säger att, att det finns inte en chans att vi kommer att rädda det här. Man kan säga att det, det, jag tror väldigt många människor vill naturligtvis rädda det här. Men mm. vi har fortfarande en ganska stor mängd människor som inte ens har förstått problematiken. Och Jag tror att man gör, man gör folk lite en björntjänst om man inte pratar om, all, om det på allvar. Mm. Istället så hör man liksom på tv att det inte bra det här med flygskam eller att vi ska känna oss nedtryckta av att det är jobbigt. Där. Det är fruktansvärt. Mm. Det, det, är som, det är som Greta säger, vi ska reagera som om huset är i brand. Mm. För det är ju men, definitivt... Ja. Men, men Jag tänker där också så här, jag där läste någonstans, jag tror det var WWF, som hade sagt att kött och sånt det är också så här, typ fyra ton om året mm. per medelsvensk. Mm. Det var väl den här, det, det var faktiskt så här, att intresset för mig, eller så här, insikt rätt sak på rätt sätt, det var när här här filmen co mm. som du också hade lagt ut. Mm. Som jag har inte sett hela ens, för jag började gråta mitt mm. i. Mm. Ja. Nej men Där var ju också så här, den här killen, vet, han duschade på 30 sekunder. Jag som gillar duscha längre och så här, shit han duschar på 30 sekunder. Och sen så visar han liksom så här, ja, och sen käkar jag en hamburgare till lunch. Hade jag skitit i att käka hamburgaren till lunch hade jag kunnat duscha hur länge som helst. Uh -huh. Hur det här vi gör. Liksom... Att det kostar, vissa grejer kostar mer klimatmässigt än andra. Ja, men alltså en är en det Hamburg... är oproportionerligt, ja. nästan som man inte fattar. Ja, men det är, liksom. hamburgare var väl var så här typ några hundra liter vatten för ja. ja. att få fram en hamburgare. Det par är ju kanske mm. 10 000 liter vatten. Och, och Oftast är det som så att man, vi förstår ju inte de här sambanden som hänger ihop. Va? Vi förstår ju inte det här med utsläpp som sker indirekt, så att säga, som mm. vi inte tror att vi förorsakar. För att de sker någon annanstans, lite längre bort i ett annat land kanske. Och, och vi förstår ju liksom inte det här med... Ja, att vi gör åt det med massa vatten. Vi pratade ju om koldioxid nyss. Ju. Mm. Mm. Ja, men det, är ju rent, det är ju inte det enda som håller på att ta slut. Va? Mm. Ni, ni har väl sett den senaste veckorna, Larmrapporten om torsken i Östersjön? Mm. Nej, vi följer faktiskt S inte nyheterna. Som ju <laughs> i princip nästan är utrotad. Alltså mm. de, de de fångar ser ju liksom ut som ja, fruktansvärt egentligen. Så Vi håller ju på på så många fronter samtidigt och mm. överutnyttjar allt vi kan. Mm. Jag, men jag tänkte bara för bara, Du skrev också, där, eller någonstans så läste jag om, så här, man har något mått som heter så här global hektar. Mm. Att varje person eh, har typ 1,7 hektar liksom resurser, eller global hektar. Och Vi använder 2,8. Mm. Alltså det vill säga att vi använder 164 procent av det som vi egentligen kan använda. Och, och Sen skrev du också så här, eh, och jag fattar liksom den här bitterheten, att 2014 var det 153 procent och 2016 var det 164. Så trots allt det här vi, vi fattar, eller vi fattar ju uppenbarligen inte, men trots all den fakta så, så är det inte som att vi minskar, utan tvärtom, vi, vi gasar ja. ju på. Ja, och det, det, det är ju lite grann så, jag har skrivit ett, gjort ett annat sånt inlägg om det, tittar man på det, FN och flera andra har ju gjort liksom simuleringen på detta. Vart är vi på väg? Vad kommer att hända? Och om man då säger att det på planeten finns 50 miljarder ton resurser per år. Det är någon här nyckeltal som man kan få fram. Till, så ligger vi idag på en konsumtion på ungefär 77 miljarder ton. Mm. Det vill säga 160-170 mm. procent över vad planeten kan leverera. Mm. Så en och en halv planet, ja. give or take? Mm. Men är du svensk så är det ju fyra planeter, om mm. alltså man ska leva så mm. som vi lever. Mm. Och, och det är klart att det, det, det fortsätter ju på det viset. Och, och när man då gjorde simuleringar, FN gjorde simuleringar, och där utgick man liksom ifrån en viss tillväxttakt, som och en 3 brukar man alltid prata om i alla sammanhang, oavsett det är löneförhandlingar, <laughs> vad det är, så är det 3 procent. Och så har man då tittat på olika scenarier, hur, vad det kommer att få för konsekvens fram till 2050. Ingen simulering visar på att det kommer att bli mindre än vad det är idag. Mm. Vi har ju inte resurser. Men jag, jag tänker att vi snart ska börja runda av, men jag tänker så här, hur, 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 vad, vad gör du själv? Eller vad skulle man kunna göra? För att jag, jag, jag är fortfarande lite chockad över de här 38 tonen. Så jag tänkte så här, 38 ton per år, ja, men du vet, det borde vi klara. Sen var det 38 till 2050, och då var det så här, du vet, jag bara... Eh, och, och, och där, men, och det, det är väl detta som är problematiken. Att, att, sen så, så kör jag då lite så här eh, greenwashing på det här, att ja, men vi köper liksom, eh, flera tusen träd som planteras och som blir kvar i marken, de eldas i alla fall inte, inte upp, och så tänker jag så här, ja men det kompenserar. Men sen så tänker jag ändå så att vi har ett antal liksom, vi har ganska mycket pengar investerat och redan där, det käkar ju upp allt flera gånger eh, om. Och, och Då blir det så här, nej men vi behöver inte resa till Thailand. Nej, det det, behöver det, det, det vi blir inte, liksom i det mest uppenbara. Men liksom, så här, varför, var? nej, nej, men det, det är lite grann så här, när jag föredrag på, sist jag var ute på en, en skola, jag har väl varit ute på en 50-60 skola eller nånting, så ställde jag frågan där, Tror ni att ni skulle kunna leva ett bra liv om ni hade 10 mindre pengar? Skulle ni kunna leva ett ganska bra liv då? Mm. Vad var svaret då? då? De allra flesta säger, ja men det är klart vi kan. Mm. Allting är ju relativt. Det är klart, jämför man med någon som har det tufft i Syrien och sådär, så lever man ett extremt bra liv även med 10 mindre pengar. Följdfrågan brukar vara, liksom, 12,5 mindre, då. skulle det också funka? Ja, ja, liksom, det är klart mm. man kan det. Men det är klart, då får man det här stora problemet att man får en hel månad semester till på året. tvingas man ju umgås med vänner och hålla på med hobbys och sån skit. Eller gå hem en timme tidigare varenda dag och tvingas laga mat från grunden. Så vi inte behöver... Om vi inte har de här 12 procenten ja, i inkomst. Om man säger så. Mm. Varför skulle ett liv Alltså, varför skulle ett bra liv innebära att vi slösar väldigt mycket? Varför kan inte ett bra liv innebära att vi faktiskt är smarta med det vi gör? Mm. Vad är det yeah. som är fel med att jobba mindre? Vad är det som är fel med att och liksom, kanske inte ha riktigt så mycket pengar, men tillräckligt för att kunna leva ett bra liv? Mm. Var, var i består livskvaliteten? Är livskvaliteten den att vi liksom bränner ut oss och så går i väggen i jakten på att få så mycket pengar som möjligt? Mm. Då kan man undra, är det kanske inte bättre att leva alltså, du livet? Du menar att, att det går hand i hand med, ett bra liv går hand i hand med mer tid mm. eh, och att man inte hetsar efter pengar för att konsumera ja. och stärka status ja. och så? Ja. Alltså att det går hand i hand med någonting bra? Ja, det att, en, gör ju det att, ha, att ha mindre pengar man, man kan pengar säga, då, så, man kan säga så, hur många par jeans behöver man på ett år? Ett par? Kanske ett, kanske, kanske till två. två. Ja, ett är två. Nej, men Jag tänker att man får ge ett par på sig medan stranden tröttas. Säg att det är två par, ja. kan man då tänka sig att, att de får kosta 2000 kronor styck? Ja, det kan man eller, göra. Eller kanske till och med lite mer, om de ja. verkligen håller. Ett år, två år, tre ja, år kanske. Ja, och kanske på ett sånt sätt så att de inte har kostat 10 000 liter vatten. Nej, och att, för att det de, finns ju såna jeans ja, ja. som har kostat mindre. Och, och om, om de mm. liksom, då, då skulle det vara okej, okay för jag behöver inte köpa mer än två på för de håller mm. kanske två-tre år. Om jeansen kostar 2 000 spänn, eller 2 500 spänn, skulle man ha råd att tillverka dem i Borås då? Som mm. vi gjorde för, mm. Skulle folk med den inkomstnivån som vi har här, faktiskt kunna jobba på en textilfabrik? Istället för, att, inte, istället för att någon i Bangladesh ska jobba för en svältlön, mm. för att vi ska kunna konsumera fem par jeans om året. Allt, allt sånt här hänger ihop. Va? Så jag menar, den här bättre livskvaliteten kanske innebär att helt plötsligt finns det utrymme för mer verksamhet där vi är idag. Mm. Man kan ju bara titta, ta, ta det här med e-handeln som är i ropet nu. De 15 största containerskeppen på planeten släpper ut lika mycket föroreningar som alla bilar i hela världen. 15 stycken av dem. Det jo, finns de håller många väl på tusen. hela tiden på haven? Ja, ja. vi ser ju dem inte ens. De Nej. ligger ju så långt ut på Redden så vi, vi ser ju dem. Ja, Det är ju när mäsk ska döpa ett, år och åker han ju förbi ut i sundet. Va? Men annars ser vi dem inte. Det bara händer hela tiden. Vi förutsätter att det kan fortsätta. Där. Jag tror ju inte att, att, så att säga, ett bra liv innebär ju inte att att, att du måste konsumera i jättestor skala. Mm. Det är ju som, jag vet inte om ni har sett den här rese... Facebook, den här tågsemesterbloggen? Jag har hört talas om att det finns en sån eh, grupp. Ja, och, och så sitter man och lyssnar på folk som har gjort kanske fantastiska resor och de har åkt dit och dit och de har flugit dit och dit och det är hur häftigt som helst. Men gå in och läs lite grann på den Facebook-gruppen. Det är vad jag kallar äventyr. När frågan kommer om jag ska åka till det här landet i Afrika, kan man göra det med tåg? Det är ju nästan som alltså förr i tiden, de här stora upptäckarna. Va? Det är väl mycket mer upplevelse och ger mig mycket mer så att, säga, än att ta med bältet och gå igenom en båge och mm. sätta mig trångt på ett flygplan och flyga runt hela jordklotet. Mm, man måste ju ändra attityd i så fall till resan och målet. Alltså Båda ja. är lika viktiga kanske, mm. inte bara målet. Ja. Och kan, kanske så är det ju. värdera om lite grann. Vad är det som är det viktiga i livet? Va? Är ja. det som, som man har hört, liksom, den som har mest prylar när dör vinner? Och vad vinner man då? Mm. men Är det inte så att liksom, rubriken för mig när du pratar låter, liksom så här akt, aktiva medvetna val? Mm. Uh, och att kanske liksom, tänk, tänka efter och, ta, och kanske våga ha de här svåra samtalen? Liksom. Ja, or orka. Alltså orka igenom det här för Att, att man kommer att kunna ner på botten, det är tveklöst så. Ja, jag var, tyckte det var jättejobbigt för några år sedan tillbaka. Va? Allting var ju liksom kolsvart. Men, men, det, antingen kan man ju befinna sig där och så vänta då på att allting går åt skogen, mm. eller också börjar man ändra på hur man lever och gör saker och ting. Jag har i princip slutat flyga, jag har inte flugit på men, två år. Det är stora förändringar man behöver göra. Ju. Ja, men är den så stor? Bara... Ja, men jag tänker så här, jämfört med vad jag håller på med nu, ja. att jag går till ICA med en återvinningspåse. Mm. Alltså att jag inte använder plastpåsar hela tiden. Så för mig mentalt det är det ju en stor grej att ja. resa med tåg istället för flyg. Då, till exempel. Ja. Eller att inte äta så mycket kött. Mm. blir ju stort i början. Ja. Visst du gör det? Och så kanske det gör ont lite grann innan man hittar rätt. Ja. Och det kan väl vara, vara okej okay då att det gör ont lite grann. innan man... Och... Det, det är lite grann som Jag brukar säga att förändring är ju som en trappa. Va? Mm. Det är liksom, varje steg måste man ju övervinna, det finns ju liksom ingen hiss. utan det är en förändring va? Jag Men... tänker att, att den trappan försöker man ta så långsamt som möjligt nu, och små trappsteg ska det vara. Det är så vi, vi hanterar klimatkrisen. Men det, kan, men det kan vara så att man behöver ta stora trappsteg och göra mm. dem ganska snabbt istället för att lyckas med mm. de här målen. Då. Ja, men jag jag gillar ju det Greta Thunberg avslutade. Hon var så mm. att när normalt sett så avslutar man alltid så här med positivt ja, och med hoppingivande. Hon sa ja. nej. Jag, jag, vi, vi, har vi, har, vi har haft massa peptalk redan. Vi har haft massa ja. så alltså, vi behöver göra, ja, All kunskap finns. Ja. Alla möjligheterna finns. Och, och, och Det handlar egentligen bara om att jag behöver ändra beteende. Mm. Och jag ska ju säga så att jag känner mig inte på något jättebra ställe liksom när jag bara inser att ja, jag är ju där toppen på det där mm. och Sen försöker jag rationalisera det helt för mig själv. så här, nej men, Vi stödjer Trine, till exempel, som vi hade för, för i avsnitt 93, som gör så här solpaneler så att det inte eldas ja vi, vi ställer krav på liksom, de, de, vår så här Gör det klimatsmart. Men det känns ju ändå som att... Det räcker inte. Nej. Nej att vi, det går ändå åt fel håll ju. Mm. Ja, utan, och det är väl, jag har ju för mig att du skrev det också, att man, ska, man måste igenom de här olika faserna. först liksom med sorg och Först är det ju förnekelse, eller så är man blir Men arg. Men är det inte där vi är? Förnekelse? Jo. Många är nog där. Ja. Fortfarande. Vi, alltså, vi, vill inte, vi vill inte inse det här. Va? Och det är lite grann som man delar alltid när man läser citatet av honom, allting verkar omöjligt tills det är gjort. Mm. Och så är det ju va? Men å andra sidan, om man tänker så här, fråga en kompis som har bytt bil om han tycker att den förra var bättre. Mm. Jag vet ingen som har bytt som liksom mm. sen tycker att nej men, det var ju dumt Bytte jag skulle har haft den gamla. Mm. Och det är en ganska tydlig signal att när du väl har gjort ditt val mm. så kommer du att försvara ditt val. Mm. Det stämmer ju. Mm. Och så är det mm. va? Jag, hade, jag hade en kompis som jag inte hade träffat på väldigt länge Så sa vi att vi kan ju vi träffas och, och ta en öl och prata lite. Det var ju länge sedan. Sådär. Och jag åkte inte till puben i Helsingborg och dröjde rätt så länge, för han bor ungefär där jag bor. dröjde rätt så länge, så kom han. Han var fly förbannad. Riktigt arg. Sen, Lugna lugnare. Vad, vad är det? Vad har hänt? Har det, är det något med jobbet? Nej, Så han, jag fick fortkörningsböter. Jaha, sen, mycket pengar? Ja. 2800 De har man kört jag vet inte, om har väl kört rätt fort antar jag. Alltså, vad hade du så bråttom för då? Var det men alltså, Jag hade ju ett pass på, på gymmet. Jag skulle köra en sån motionscykel. Mm, spinning. Ja, spinning. Spinningpass som jag ska ut i. Alltså, så frågade jag så, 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 så honom, då, så här, liksom, du, hur långt cyklar du på ett spinningpass? Ja, det kan nog bli en 12-13 kilometer. Man sitter ju still, men den brukar peka på runt en mil. eller så här, lite grann. Och från där vi bor ute till Helsingborgs stad och så tillbaka så är det 12 kilometer. Du har aldrig funderat på att ta cykeln till jobbet istället? Och tittade han på mig som om jag var helt om i huvudet och sa, tror du jag hade hunnit då? då? Det tar ju inte så lång tid. Mm. Där. Ja, ja, men han, alltså, ja, ja. Vi är ju fortfarande vänner idag, va? men jag tror aldrig han fattar vad jag menar. Mm. Nej men det kan ändå ha fallit ner, man vet aldrig. <laughs> du så här, är vi optimisten här. <laughs> ja, jag tänker att vi, vi har pratat långt över en timme. Har vi gjort? Eh, jag känner så här, detta är ett ämne vi inte är kvar med. Eh, Absolut. Och det känns faktiskt på, på, på sätt och vis liksom ganska skönt att för en gång skulle inte sluta på en sån här <tjuhu> utan Utan låt, låt detta vara liksom eftertänksamt. För mig har ju detta fått verkligen tänka så tänka att detta kommer jag ju inte glömma. 38 ton, inte per år utan nej, fram till men vi 50. får sätta oss ner liksom. ja. och kolla. Gör, och göra ja, detta, särskilt när vi har barn. Särskilt när vi har barn. Elsa som inte ens är ett år, ton resten mm. av livet. Resten och, sen av har hon, livet precis, och sen har hon en mm. pappa som... Om man liksom, tänker tillbaka ges. på vad man själv har gjort. Och fram till den åldern vi är i idag. Mm. Ja. Hur många ton har det gått åt där? Mm. Om hon ska kunna ha lika kul, mm. så finns ju inte de tonen. Mm. De kommer ju få leva på en bråkdel. Hon, hon kommer få ha kul på, på ett annat, annat sätt. Ja. Och vem är den som ska visa hur de ska ha kul? Ja. Det är väl vi, va? vi? Ja, precis. <laughs> ett, fa ett fantastiskt stort tack, Sannet Detta har varit jätte. In, jag tänk, ah, jobbigt! Ja, jobbigt, jobbigt att tänka, vi är inte klara. Vi är inte klara nej. Nej. Jag, jag rekommenderar verkligen, du har ju thefuture.se, mm. du har ett nyhetsbrev, man kan gå in och prenumerera. Jag älskar, jag har ju läst hur många av dina artiklar som helst, framförallt just detta lite, Anne är naken. Alltså vad är det som... Han pekar på det stora problemet. Ja, vad är det som detta handlar om egentligen? Och jag älskar ja. också att du har jättemycket referenser till, till andra. Så att det är verkligen ett, så här, ett nyhetsbrev att, att prenumerera ja. på, thefuture.se. The och jag hoppas att du vill komma tillbaka i framtida avsnitt och prata vidare och skapa lite mer dålig stämning. <laughs> skapa lite mer dålig stämning. Ja, tack så mycket Sören för att Tack så mycket. Kom. Tack